Jag är biträdande rektor på Apelgårdsskolan och jag ansvarar för F till och med årskurs 4 samt fritidshemmet. Hur många elever går på fritidshemmet? 120 elever cirka på fritidshemmet från F till årskurs 6. För 3 år sedan hade vi 60 elever på fritidshemmet och idag har vi då det dubbla. Då är det ungefär 6 pedagoger och ungefär 4 icke-pedagoger. De är studerande till fritidspedagog till exempel, och det finns resurspedagoger som är före detta fritidsledare samt elevassistenter. Jag har arbetat här ungefär i 3 år och när jag kom hit så hade man ett traditionsenligt, om jag säger så, fritidshem där fritidspedagogerna var inne i halvklass. Och sedan hade man mycket fri lek på eftermiddagarna. Det jag möttes när jag kom till fritidshemmet på den tiden var trötta fritidspedagoger. För man hade haft aktiviteter under hela dagen. Och sen när väl skoldagen var slut, så man skulle så att säga köra igång med fritidshem, då blev det fri lek. Så det blev på bekostnad av fritidshemmet att fritidspedagogerna arbetade i halvklass. Hur ser det ut för personalen på fritidshemmet? Hur mycket tid för planering har de av verksamheten? De har dels enskild planering 2 timmar i veckan, dels arbetslagsplanering 4 timmar i veckan. Sen har de planering för, de har olika roller. Så en av fritidspedagogerna har planering för IKT, en har för rollspel, en har raindance-ansvarig. De har ett ganska luftigt schema på förmiddagarna. Och det har inte varit helt lätt att försvara inför kollegor eller lärare. Jag har gått fram starkt och sagt att det är ju ingen som ifrågasätter läraren när läraren släpper eleverna 1:30. Varför ska man då ifrågasätta fritidspedagogens arbete på förmiddagen? Det är bara omvända positioner, tänker jag, i skolan. Alla eleverna befinner sig på fritidshemmet på eftermiddagen och i skolan på förmiddagen. Och det är ju så med fritidspedagogens yrkesroll att den är ju lite luddig. Oftast är det ju så att då kan väl du göra det du är bra på. Och så ställs man inför den. Vad är jag bra på egentligen? Vad tänker du då som skolledare kring det här? Jag tänker att jag tar den diskussionen. Vi vet vad fritidspedagogen är bra på. Och det är eftermiddagsverksamheten, alltså fritidspedagogiken som sådan. Lek och spel, och det ska inte låta banalt, utan det är lek, det är spel, det är utverksamhet, det är förhållningssätt, dialog, samtal, grammatiken, språkutvecklingen. Ingen frågar någonsin en lärare, men är du så bra i matte egentligen? Under förmiddagen så har fritidspedagogerna annan verksamhet än är inne i klasserna. På Apelgårdsskolan så innebär det att man har rastaktiviteter som är planerade. Det är rastjakt, det är tävlingar. Man har utlåning i en rastlucka som eleverna checkar in och ut leksaker helt enkelt att ha på rasterna. Både elever och lärare tyckte till en början att det var väldigt stojigt, därför att eleverna kom in från rasterna och var nästan alldeles för glada. Så att det blev lite besvärande att ha lektion. Men vi tänkte att vi är ihärdiga i detta här. Och nu så genererar detta, tror jag absolut, jag har inte mätt, men såklart en högre måluppfyllelse. Eleverna presterar bättre om de har en bra fritidsverksamhet som de är på fritidshem. Ett lärande på fritidshem för mig innebär att allt som man gör, jag säger man, allt vad fritidspedagogerna gör och sprider i sin verksamhet, det har ett syfte. Eleverna är tidigt med i alla processer och det håller man på att utveckla via dokumentation. Allt som man gör, rolllekar, spel, IKT, samtal, föräldraråd och så vidare, det finns ett syfte med det och där är eleverna med tidigt. Ett lärande är också språkutveckling. Det har vi stort fokus på Apelgårdsskolan. Vi tror på att man ska vara på fritidshem så långt man får lov att vara inskriven till och med årskurs 6. Och vi tror att arbetar man då med pedagoger i språkutveckling, inte läsa läxor, men genom spel till exempel, man tränar turtagning, genom att vi tränar interpunktioner i språket, så lär sig eleverna grammatik. Och då tar man med sig det. Alla ämnena är integrerade via till exempel när man spelar spel eller är ute och leker. Då har vi mattebiten. Och sen är det kapitel 1 och kapitel 2 självklart. Med förhållningssätt och värdegrund
som kanske är uttjatade ord men väl så viktiga att trycka på ideligen. Kan du ge konkreta exempel på hur fritidshemmet arbetar med språkutveckling? Alla aktiviteter genererar språkutveckling. Och det kan tyckas banalt, men jag är väldigt stolt över att de pysslar till exempel med pärlor, ståltråd och då spelar spel. Därför att våra elever bjuds inte på detta så mycket hemma. Och då har vi en naturlig språkbit här. Vad är nål, pärla, stor pärla, liten pärla, indianpärla? Spel, just nu spelar de mycket risk. Med allt vad det innebär. Man låter det stå kvar över natten till exempel. Och då gör det ytterligare möjligheter till språkande. Så som jag tolkar det så är samtalet kring den vardagliga aktiviteten oerhört viktig här på Appelgårdsskolan. Just nu så dokumenterar man också just det spontana hos eleverna för att tillfånga ta det som de faktiskt tänker att de kan bygga vidare på i språket. Om man ser att det pågår en lek, att dokumentera detta här och ta tillvara, hur kan vi jobba vidare efter läroplanen med den här leken eller det rollspelet som just eleverna gör. Och som du säger, det är i samtalet, i dialogen, i diskussionerna detta sker. Man bemöter alltid ett ord som uttalas fel. Till exempel, jag ska gå till Turkiet på semester. Aldrig lämnar man någonsin en sådan mening utan att möta. Du åker till Turkiet. Så blir det en lång väg att promenera. Med skratt och med humor. Men också allvaret i att få en korrekt svenska. Mm. Precis som i skolan så ska man ju skriva pedagogiska planeringar. Mm. Även på fritidshem. Mm. Gör ni det? Vi har påbörjat att skriva pedagogiska planeringar. Då. Och då har vi bland annat tagit hjälp av PI. Mm. Hur en sådan pedagogisk planering kan se ut. Mm. Och det är lite nytt därför att fritidspedagogerna gör väldigt mycket men är inte så bra på att dokumentera. Mm. Så där har vi mycket att lära. Men vi har påbörjat och ska fortsätta över terminen. Mm. Jag tänker att man lär sig minst lika mycket utanför skolan som man gör i skolan. Och då tänker jag fritidshemmet naturligtvis. Mm. Att man anammar de ämneskunskaper, till exempel språkutveckling, till exempel matte. Mm. Engelska. Våra elever då pratar ju ganska mycket engelska för det finns ju alla spel och så vidare. Att man faktiskt bejakar de ämneskunskaperna som är möjliga. Mm. Men framförallt att man har ett syfte med allt man gör. Och kopplar det då naturligtvis till vår styrdokument. Mm. Man får naturligtvis gärna prata sitt modersmål. Vi tänker att är vi många elever tillsammans så pratar vi svenska. Ja. Men vi behöver alltid hjälpa våra kamrater som är nyanlända till exempel. Eller om man behöver förklara någonting så gör man det bättre på sitt modersmål. Ja. Och då utvecklar man naturligtvis sin svenska också. Ja. Har ni många nyanlända elever på skolan? Inte jättemånga, nej. Nej. Jag tänker språkandet på fritids. Mm. Måste ju vara en fantastisk möjlighet att få utveckla språk. Exakt. Ja. Och det är oftast lättare med yngre elever i leken. Man tar en kompis och går iväg. Nu ska vi hoppa rep. Mm. Och så har man lärt sig både vad hoppa och rep är. Mm. Utan att man, det är liksom en lärsituation. Mm. Det sker lite mer spontant, gör det faktiskt. Jag pratar väldigt mycket om Apelns fritidshem. När jag pratar med rektorskollegor så reagerar man ganska så olika på att inte fritidspedagogerna per automatik är inne i klassrummen. Vad gör de då hela förmiddagarna? Ja. Vad säger du då? Då säger jag att de arbetar med IKT och förbereder till exempel. De arbetar med rastaktiviteter. De gör beställningar. De gör allt det som lärarna gör på eftermiddagarna. Men det är ingen som frågasätter vad lärarna gör på eftermiddagarna. De har konferenser med de eleverna som går på fritidshemmet likväl som man har olika slags konferenser på eftermiddagarna. Mm. Där det handlar dels om elever, i mentorskapet, dels pedagogiska diskussioner. Mm. Allt detta gör man. Och då kan vi säga att det är mitt talks lite sisådär, ja. Någon tycker att det är bizarrt och att det är slöseri med resurser. Och jag tycker att tvärtom att det är precis så det ska vara egentligen. Därför att jag vill inte mötas av trötta, glömiga fritidspedagoger eller lärare också naturligtvis. Som är helt slutkörda efter förmiddagen där man ska rastvakta och där man ska ha halvklass i lokaler vi kanske inte riktigt har för att dela upp grupperna. Eller sittandes i en stol bredvid läraren för att sedan gå iväg och göra något praktiskt utav det läraren har bestämt. När jag har kunniga, erfarna, duktiga fritidspedagoger som har arbetat mycket längre med fritidspedagogik än vad kanske läraren har, för den är kanske yngre idag. Mm. Och då blir det
då behöver jag ta vara på fritidspedagogernas goda exempel och smitta av det på skolan. Det kanske inte är helt vanligt, men så är det. Utifrån din skolledarroll, vad är det som är viktigt? Det är viktigt att bejaka fritidspedagogernas arbete på skolan. Det är viktigt att jag, som faktiskt då är gammal fritidspedagog, visar tillit till det att de gör. Jag vill absolut inte peka med hela handen, utan jag vill få serverat detta som sker på fritidshemmet. Och det får jag. Sen får jag ju naturligtvis säga att nu är det räcker eller nu är det bra. Men det har inte skett hittills. Hur gör du när du bejakar din personal? Jag säger kör. Det här är helt fantastiskt, säger jag. Men detta har jag inte hört för. Det första jag hörde de pratade om när jag kom hit, det var att ja, vi ska inte ha samlingar. Och som gammal fritidspedagog så har man ju det. Noggrant har jag skrivit examensarbete kring samlingen just. Och jag tänkte, är det möjligt att det ska fungera? Ja, det fungerar ju alldeles ypperligt. Eleverna checkar in sig via datorn när de kommer till fritidshemmet och checkar själv ut sig. Och det fungerar? Det fungerar. Absolut jättebra. Jag tar ansvar på det viset att jag möter pedagogerna i diskussion. Och finner det oerhört givande. Och så länge de vill möta mig i en pedagogisk diskussion, där det inte då handlar om ekonomi eller resurser, utan de faktiskt visar ett genuint intresse av att prata med Marie, då känner jag att då är jag på rätt plats för fritidshemmet. Är du ofta ute i verksamheten? Ja, alldeles för ofta. Och varje gång jag kommer dit, om jag ska bara precis föra ett samtal, så är det alltid någon som haffar mig. Eller så blir jag stående i ett samtal. Eller så hittar jag någonting vackert på en vägg. Eller så fastnar jag framför deras info-tv. Eller någon elev som vill prata med mig. Och så sitter jag kvar. Eleverna vet vem du är? Oh ja. Hej Marie, säger de. Alltid. Oh ja. Jag tycker det är jätteviktigt att jag som pedagogisk ledare visar mig ute på fritidshemmet. Och att eleverna faktiskt vet ju vem jag är. Och att jag kan via eleverna, ibland är det besvärliga samtal med vårdnadshavare, att jag kan säga hälsa mamma och pappa. Och att man faktiskt pratar om mig hemma. För det tror jag är en styrka. Dels i fritidshemmet och dels i Apelgårdsskolan eller mig som ledare. Att rektorn var hos oss. Det är någon som ser oss. Skulle du kunna definiera vad det innebär att vara pedagogisk ledare? Jag tror att det är att föra verksamhet framåt. Och det är ju att återigen bejaka nya idéer och viss litteratur som då handlar om fritidshemmet också. Framförallt tilliten till det som pedagogerna själv bär med sig från sina olika arbeten där de kommer från eller sina olika skolor. Jag är övertygad om att en god fritidsverksamhet genererar högre måluppfyllelse hos de elever som är inskrivna i fritidshemmet. Eftersom det sker ett viktigt lärande där. Och det är därför som jag vill höja fritidshemmets status och fritidspedagogernas yrkesroll.